hade inte tagit en längre tid. Vad är det då? Nej men, där har ni ju. Välkomna ska ni vara här. Jag heter Roger Blixt, jag är professor. Jag forskar i väldigt svåra olika saker och sånt. Men nu sitter jag här och håller på. Jag är nämligen så jag forskar om flaskor just för tillfället. Olika, hur mycket de rymmer och så. Och nu är det så att jag har fastnat i en utredning här, för jag sitter fast med fingret i flaskan här. Jag kommer inte loss på något vis nämligen. Och det är så irriterande. Men det tar ju längre tid, jag skriver bara med en hand. Men vänta lite. Nu kom jag på en bra grej. Jag skulle kunna ringa och fråga Lennart och Hanna och Lisa och de på kontoret. De håller ju på med Gud och Jesus och det. Och jag har hört någonting om att de pratar om just det här, att man sitter fast. Jag ringer direkt, jag tar luren här nu. Ska vi se, jag ska slå. Jag har sån nummer här med. Det är så många han har. Lennart, han har jättemånga siffror på sin telefon. Jag tror jag slår de flesta. Så ja, ska vi se. Oh, nu tutar det. Ska vi se om man svarar snart här. Jaha du, det var Lennart här. Vem där? Du, det är Roger. Nej men hej, vad kul att du hör av dig. Det var ju ett tag sedan sist. Hur är läget? Du, det är bra. Jag jobbar så, vet att jag håller på med en utredning om flaskor. Hur mycket de rymmer, stora och små sådana grejer. Jag är precis klar med en utredning om hur många som rymmer från ett fängelse. Jaha, intressant. Hur många var det då? Du, jag vet inte, för jag kom inte fram till det. Men nu har jag ett problem, förstår du? Oj då, berätta. Jag har fastnat. I en utredning igen? Nej, med ett finger i en flaska. Oj då. Och så vet jag att du håller ju på med det här med Gud och Jesus och de grejerna. Och så vet jag ju att just nu håller ni ju på med det här, har jag läst. Va? Vad då håller på med? Jo, om fastna. Fastna? Ja, jag läste om det. Nej, alltså du menar fastan. Det måste du mena. Gör jag? Ja, det är ju fastetiden nu, vet du, i kyrkoåret. Och nu fattar inte jag. Fast. Jag sitter ju fast. Du, alltså, är det inte. Har du tagit bort en bokstav? Nej. Men du, kan inte du berätta så där du vet i datamaskinen är? Så jag förstår lite om det, om du berättar om det från Gud och Jesus och Bibeln och det. Absolut. Det gör jag jättegärna. Du, ja. Men jättebra. Du, då ska jag starta den. Hej med dig så länge så hörs vi. Okej. Ha det bra. Hej då. Hej då. Det var ju jättebra, då ska jag bara skriva här nu. Jag tror jag skriver nog F-A-S-T-N-A och så på den där pilen. Kan vi se här? Annars får du prata här nu. Det var Roger. Han är rolig. Hej förresten allihopa. Roger, lyssna nu då så ska jag berätta för dig om fastan. Det är inte att man fastnar någonstans och sitter fast och inte kommer loss. Utan nu är det så här. I kyrkan, i kyrkoåret och så. Så är det någonting som heter fastetid. Och den är 40 dagar innan det blir påsk. Och påsk, det vet jag att det var ju då när Jesus dog och uppstod på korset och allt det där. Och då är idén för fasta. Det betyder så här, att man avstår ifrån någonting. Det står i Bibeln att man kan be och fasta. Att man kanske avstår från mat. Och då istället för att man äter och tänker på sådana saker så ber man lite extra istället. Och nu när det är fasta, då är idén med den att man ska tänka mer på allt det som Jesus har gjort för oss. Allt vad påsken är. Och man kan avstå från mat, men man kan också fasta från andra saker. Till exempel kan man fasta från, man kanske under de här 40 dagarna, för fastan är 40 dagar nu fram till påsk. Och fastan är ingenting man måste göra, utan det är en hjälp. Och då skulle man kunna avstå från kanske att inte spela så mycket tv eller data eller spel på mobilen. Kanske man kan ha en YouTube-fasta, att man inte kollar på YouTube. Eller att man har en annan typ av fasta så att man istället för att göra det man gjorde, ta lite tid med Jesus och tänker på det. Vad var det han gjorde?
Så att man förstår, jag kan inte förstå allt ändå, men att vi förstår mer och mer av allt det fantastiska som Jesus har gjort för oss. Det är att fasta. Och nu är det då 40 dagar. Ja, det beror på när du ser det förstås. Men fastan är i alla fall 40 dagar. Den börjar på askonsdagen. Och i år så var det den 2 mars. Ja, och så är idén då att man avstår från någonting. Det är att fasta. Och istället för att göra det man avstår från så ger man den tiden till Gud, kan man säga. Hängde med på det, Roger? Att det handlar inte om att man fastar och sitter fast som du hade fastnat med fingret i en flaska. Inte det, utan fasta är att vi avstår någonting för Guds skull. Så kan man säga. Okej, okay. Nu kommer ju Roger att komma varje vecka på de här avsnitten här. Och det kommer att handla om olika grejer inför påsken. Så ha det nu bra, så hörs vi. Hej då, Roger, vi hörs. Hej då!